har vi den. Låset krånglar lite här, men det är rätt att fixa. Så det är huset byggdes 62, var det? Och det har hänt rätt mycket renoveringar sedan dess här. Framförallt golvet och de bärande balkarna för säkerheten. Kan jag ta mig till? Ja, visst. Vi har trappan upp till vinden här. Vi har matrummet. Så har vi sovrummet, eller finns två stycken sovrum i lägenheten här. Och så har vi duschrummet med den här stora duschkabinen som är jättebra. Hej älskling, vad gör du? Nej, ingenting. Var är du hemma och satsar dig? Ja, jag fick sluta tidigare, sen så vill jag ju vara med dig också. Har du börjat med maten än? Nej. Nej, varför har du inte gjort det? Nej, jag skulle precis börja. Okej, ja, gör det. Fint rum där tycker jag, med utsikten och allt här, men tänkte jag skulle visa dig köket. Så kommer du se. Det är stort kök här med fina fönster. Drar väldigt lite el. Och det gör ju en stor... Du har hittat det stora sovrummet. Det var inte meningen att skrämmas. Sängen blev ju kvar och den är absolut ingen fel på. Jag kan berätta dock att ekolvet här kan bli lite kallt på kvällen. Men det ordnar du med en matta. Jag har rätt mycket kontakter också, men det kan vi ta och snacka om sen. Kom här, ska vi kolla... Ja, på också lite. Älskling! Ge mig kappen nu, ska vi inte hålla på sådär varje gång det är någonting. Ja, det räcker så. Fönstren här ger eftermiddagssol och man har ju utsikt mot bakgården och det är en lugn miljö här med medelålders människor som bor här i trakten. Jag tror det kommer trivas bra här. Men vad tycker du om huset nu då när du har sett det här? Jo, det verkar väl bra, men vilka var det som... Eva, jag ska bara gå och hämta papperna i bilen. Jag har lite ekonomi och sånt där så kan vi ta det direkt då.
Jag går bara och hämtar lite mer vin nu. Kom och sätt dig. Men vad är det? Vad är det? Jag har några papper, räntekalkyler och sånt där ute i bilen, så jag hämtar det. Så det är bara att stanna här, Robin, så fixar vi det här. Jag kommer till Emelies mobil. Jag kan tyvärr inte svara nu, men tala gärna in.